tanken från början var ju då att det skulle vara ingen tvekan om att även när han var färdig och klar så skulle det syns att det var en 68 Charger. Sen så hade jag ju den här idén hela tiden om att det skulle vara som en Hot Wheel och han skulle vara stora hjul och han skulle vara väldigt låg och han skulle vara fet och se tuff och hård ut. Så att en utav utmaningarna var ju att vi kan börja uppifrån ner till exempel. Om vi börjar med taket så är det ju så att original på en Charger så är han lite stuk upp, så det är nästan lite keppstuk på honom. Så då gjorde vi så att vi tipp ner A-stolpen här, plus att A-stolpen är väldigt smal original här, så att den är fet på här och gjort lite maffigare. Sen är taket kartat, i och med att man lutar den här då kan ju inte originaltaket, för då blir det för långt. Så det är kartat ungefär 40 mm lite drygt. Och så att det blir liksom en snygg linje. Och sen den här linjen härifrån är ju väldigt viktig då, att man får ihop den. Och att det blir stilrent. Och det är ganska mycket jobb det här. För det först så blir det ju att man, när man shoppar taket så får man ju då tillverka alla rutor. Det finns inga rutor som passar då. Dessutom så har ju all Charger en ventilationsrut som sitter här fram. Och den funkar ju inte heller då när man tippar den här. Så att det är också ett väldigt mycket jobb att få till. Just att ta bort ventilationsrutan i sig är väl inget stort jobb, men att få mekanismen och rutfunktionen att fungera sen, det är väldigt mycket jobb. Och tillverka nya rutor. Så att om man säger taket och rutorna runt om, det är väldigt extremt mycket jobb nedlagt i det. Och för att få till det här nu då sen så vill vi också att det ska se ut som att det moderna rutor, liksom original så ligger rutorna i tjock gummilist. Men i det här fallet nu så är det som på en ny modern bil att ruta är limmad i karossen och att det ska vara så tajt och snyggt som möjligt. Och det ligger en hel del timmar faktiskt. Sen då har vi fått gjort maller i plåt som vi har skickat till Finland, så de har gjort det här rutrötes. Och fram- och bakruta är relativt ganska smidigt att få till, men att få till bakre sidoruta här är ett hästjobb, för att den är både både konvex och konkav, så att den lutar både så och så. Så att det var ett väldigt jobb. Och de visste inte ens om de skulle klara av det i Finland först, men de fick ihop det i alla fall. Fram har jag elhisser, så där är det inga konstigheter. Men bak så är det så att när man har så här stora hjul, då är det väldigt svårt att få ruta och gå ända ner. Och det var ett mål som jag hade hela tiden, för jag tycker inte det är snyggt. Jag har sett många bilar som fuskar kan jag inte säga, men då lämnar de ruta kvar så att den står lite upp så här, det går inte att få ner den längre. Så där har vi faktiskt gjort en speciallösning och fått ta ur lite i det här nya hjulhuset så att ruta går ner lite i det här. Dessutom så är det ju en bur här som tar emot, så att det går inte att få dit alltså jag klarar inte av att få elhiss här, utan då kom vi på en väldigt fin lösning här. Att vi gjorde en liten en sån här detalj här nu som vi kan öppna, och den här är vändbar, så han fungerar att han låser åt olika håll med beroende på hur jag vänder, så jag får vända på ett vis när jag vevar upp ruta och på ett annat vis när jag vevar ner ruta. Och just för att det är så tajt och trångt här. Så men det är väldigt jag ser här. Här kommer rutan då. Och det, nu får jag lov att vända här så. Det är en ganska cool detalj faktiskt. Så går vi upp där och tajter till. Sen vänder jag bara på den här in, vänder åt andra håll. Då skruvar jag ner den så här. Och då får man ta lite så här. Så går det ända ner här och slimmer undan så. Så det här är en fin detalj. Det ser bra ut också när man tittar in i bilen så. Lika där bak här nu då, så kan du väl se att vi har lagt in och gjort så tajt och slimmat som möjligt. Vi har fått extremt mycket beröm. Framförallt i USA var det väldigt imponerade hur vi har löst inpassningen. Sen är det ju en del här som man ser som liksom karaktäriserar hela bilen. Det är ju att han är väldigt maffig baköver så här. Han är alltså breddad ut över skärmen här. Ungefär 43 mm, 45 mm någonstans. Och den är ingenting breddad här och han är ingenting breddad här. Utan han är utsvängd över hjulet så här.
Och det gör att han får ett väldigt brutalt utseende. Sen går han in här och dörrar är ju då relativt original så här, förutom givetvis allt som jag har gjort invändigt då igen. Och handtag och sådana här grejer. Sen skärmen här, den är inte breddad så utan den är utmasserad över så att det ska kunna ha så stora hjul och ändå sväng med den. Så det ligger ett väldigt mycket jobb för att få sväng ut skärmen så här, massera ut den. Om man tittar sen så har vi ju dragit ner trösklarna så att man ska få en låg fast att det är så stora hjul. Så det är väldigt viktigt att han ska se låg ut för att se han mycket coolare ut. En annan grej som är ganska smart att få till det är att original då, så om man då drar ner den så här så blir han väldigt kort här bak. Så här har vi dragit ner den så att han är neddragen en bra bit här, nu är det närmare 45 mm här. Och som en kil och sen går han upp på original här så att det blir en väldigt fin linje här. Det gör att annars såg han väldigt hög ut bak fast han var låg hela vägen så. Så där är jag väldigt nöjd med att jag fick till det där så att det bort. Sen är ju stötfångare och sånt här, det är bara titt på en originalbil från den här tiden. Där är det ju, ja, finns inte en bil som ser lika ut, det gliper olika på alla bilar. Men där har vi jobbat väldigt hårt med att få till alla linjer och att vi har fått slim in stötfångarna så att det ändå finns där i kromen men ändå så att det ligger och liner. Sidomarkeringsljusa har vi sänkt in lite fint i plåten och fräst egen som går i stuk med allt annat fräsjobb. Istället för att det sitter på klistrad utav på, eller ja, skruvad utav på. Det ser lite mer proffsjobbat ut. En spoiler är ju någonting som jag vill ha, men ändå så är det väldigt svårt att gå över gränsen där när det kan bli klumpigt och fult. Och den har vi jobbat jättemycket med. Jag har haft den i olika, jag har till och med haft den i 3 delar här och 2 delar. Jag har gjort ömmen ett antal gånger. Och nu tycker jag väl att jag är halvnöjd. Inte 100% nöjd, men halvnöjd. Jag tycker att det ser bra ut och framförallt när man åker med så ser det coolt ut.